Hej allihopa, detta är till mina tittare som följer mig inne på bägge kontorna, Emily Bumbi 1 och Emily Bumbi 2 på Instagram. Det är så här att jag söker nu jobb här i allmänheten här. Jag hör av mig till er här på Instagram. Jag undrar, det är så att ni vet om att jag tog mina sista pengar och spelade på Julas konto och vann en väldigt stor summa. Men hon tog allt och stack till Amsterdam. Nu har jag inte en enda krona kvar. Jag skiter i Julia. Jag är inte ens arg på henne längre. Vill hon göra det så får hon göra det. Men jag vill bara säga, kan någon hjälpa mig här? Jag behöver betala in en hyra. Så skulle jag betala den 30:e. Kan någon hjälpa mig? Finns det någon här jag kan städa hos? Disco hos? Gå ut med hundarna? Extra jobb? Vad som helst. Jag måste få tag på pengar redan på måndag. Som sagt, ett snabbt jobb över helgen. Någonting jag kan göra. Vad som helst. Var kan jag hitta jobb? Som sagt, jag söker jobb fort som fan. Om jag kan få tag på pengar inom en vecka, det är ännu bättre. Som sagt, jag har hittat ett annat ställe också eventuellt som jag ska ringa på måndag. Jag har redan skrivit in mig på Arbetsförmedlingen. Jag sitter och söker jobb här sedan en vecka tillbaka. Så det är redan gjort och fixat. Jag ska även prata med Krille och fråga om jag kan få börja jobba på Erikshjälpen på måndag. Ska dit med honom. Jag har även hittat ett lager. Så det bästa vore om jag kunde jobba på natten. Nu vet jag är nattmänniska så jag måste börja jobba på natten. Hittat ett lager. De ska ringa dit. Hittar inte numret. Typ att syran försöker leta reda på numret. För jag har googlat i en vecka. Hittar inte numret. Sen kan jag säga, är det någon som vet om något jobb så tipsa gärna mig. Jag är bra på att diska, städa, tvätta. Laga mat. Jag har ingen utbildning som kock. Däremot så är jag utbildad barnskötare. Jag har gått barn och fritid och omvårdnadsprogrammet. Sen kan jag även säga att jag har jobbat som servitris på Håvardals slott. Och som diskare på Hässleholm. Jobbat på MOJ som servitris och lite sånt. Och även jobbat med barn. Men som sagt, hör av er som fan. Fort som fan, det är ganska bråttom nu. Tusen tack för hjälpen. Tipsa mig om jobb. Jag måste bara förklara för er. Jag har redan skrivit in mig på Arbetsförmedlingen. Jag sitter alltså nu dagligen och söker jobb. Men jag hittar ingen som passar mig. För jag har ingen speciell utbildning. Jag har bara en utbildning och det är barnskötare. Det är det jag har på CV:t. Och jag vill inte jobba med barn. Jag vill jobba inom handel. Alltså nu är det så här. Inom butik. ICA, Willys, Lidl. Och där är det svårt att få jobb, vet ni. Hej igen. Jag vill bara att ni ska veta att jag är upp för idag. Jag går och lägger mig nu för jag orkar inte mer. Jag har sökt 150 jobb och jag har sökt utan utbildning. Så det kommer inte gå bra ändå. Men jag vill bara att ni ska veta. Jag vill inte säga detta, sa det egentligen min kära syster. Men min syster är väldigt bra. Men hon är väldigt principfull. Och jag vill bara att ni ska veta att min syster vägrar hjälpa mig. Jag har frågat om hon kan hjälpa mig med min hyra. Men hon har sagt att hon gärna hade hjälpt mig. Men jag hade betalt tillbaka det förra innan jag köpte jackan. Men grejen är att jag var tvungen att köpa vinterjacka. Det vet ni alla. Det är kallt och så ute. Mina sista pengar köpte jag en jacka för. Och jag vet inte hur jag ska kunna betala tillbaka henne. Hon sa att jag lånade min syster för typ i april. 6 månader sedan till hyran, ni vet. Och som sagt, jag förstår inte varför hon är arg för det. Men hon är inte arg. Men hon menar på att om jag blir bostadslös så får jag bo hos henne. Liksom, tills vi har hittat något annat. Men jag menar, det ska inte behöva gå så långt att jag ska börja flytta. Liksom. Alltså, hon är väldigt principfull. Så tusen tack om ni andra hjälper mig liksom, på något sätt här. Jag kan få jobb och så. Alltså missförstå mig bra nu, missförstå mig rätt. Men alltså min syrra är inte elak på något sätt. Vi är bara inte ense. Vi är oense om vad jag tycker liksom. Det är så att min syster menar bara på att om jag hade visat att jag ville betala tillbaka det förra grejerna jag lånat av henne. Fast det är omöjligt för mig när jag ligger back så här. Men hon menar på att det ska kunna vara möjligt att göra det. Men då hade hon lånat igen. Men det tror jag inte att hon hade gjort. För hon swishar aldrig, hon betalar. Alltså, däremot har hon betalt matkassa till mig innan. Men det har gett länge sedan. Men som sagt, jag har inte ätit mat på typ 4 månader. Alltså så riktig mat. Jag har ätit chips och sånt billigt skit. Men som sagt, jag vet att ni ska veta att min syster är inget fel på henne. Utan det är bara som sagt att hon vill inte hjälpa mig. Hon vill hellre att jag ska lära mig. Att jag ska bli vräkt. Det är det hon vill, så att jag lär mig. Jag förstår inte hur man kan vilja någon. Önska att någon ska bli vräkt. Men jag hoppas att ni i alla fall kan hjälpa mig. Men det finns någon ängel som kan hjälpa mig på något sätt. Min syster vägrar hjälpa mig. Däremot har min syster varit väldigt, väldigt gullig och väldigt snäll. Och ska hjälpa mig att göra med allt i mitt CV. Så imorgon ringer hon mig. Efter hon har varit med sin dotter på träningen. På dressyren. Hon ska tävla imorgon 2:00. Men sen på kvällen när vi 6 så ringer hon mig. Och då har jag på mig idag skriva ihop ett CV. Som jag inte ens vet vad jag ska göra. För inget kvar. Men som sagt, hon är snäll. Hon ska hjälpa mig med CV. Men hon hjälper mig inte med pengar. Så att ni ser alltså. När man väl behöver hjälp så finns det ingen som hjälper. Man har bara sig själv. Jag blir som sagt blåst på pengar och Julia. Och Sara sa bara att du skulle inte räknat med henne. Liksom. Du visste ju att hon blåste innan.
Men som sagt, jag blev lite ledsen för jag fick ingen mer umkänsla, ingen medkänsla, ingen som liksom i min familj som liksom tycker liksom, ja ni förstår, jag är helt själv i detta. Så tack så jättemycket ni som verkligen hjälper mig på något sätt. Jag vet inte hur ni ska kunna hjälpa mig dock. Ingen aning. Det enda jag har är 500 kronor som jag har lyckats spara undan. Sen som ni ser här på OnlyFans så har jag bara tjänat upp 600 kronor över helgen. Om jag väntar till på tisdag är det 1000 kronor. Så exakt 1500. Så vad är det då som fattas till hyran? Kan ni räkna ut det? Det är inte mycket egentligen. Och det är mycket verkligen för när man inte har det. Som sagt, jag har 1500. Jag behöver få ihop 4600 till hyran. Jag kan inte ta ut de här 3000 för nästa vecka. Och som sagt, vi fick bara anstånd en vecka. Så nu är det kris alltså. Min förvaltare kan inte betala min hyra. För jag har inga pengar. Nej, så jag hoppas att, jag vet inte vad jag ska säga. Det är ingen som hjälper mig heller. Så att jag är jävligt ledsen. Så nu ska jag sova några timmar här. Sova bort mitt liv. Jag orkar inte kämpa, men jag ger upp för idag. Så ni får ha det så bra, alla ni som har det bra. Så jag går live senare. Kanske. Godnatt på er. Godnatt. Ja, se här själva. Om ni läser bilden här, hur mycket fattas det då? Alltså som ni ser här på bilden så är det en svart text. Läs texten. Det står 7 days rolling. Det betyder att man kan inte ta ut pengarna inom en vecka. Och då är det för sent. Så hur mycket fattas det om man har 1500? För de här 3000 kan jag inte röra. Och helt ärligt. Jag vill inte be om pengar. Men nu, jag kommer inte göra det heller. Utan jag kommer bara säga att jag behöver ett jobb. För de som är vettiga kommer hjälpa mig med ett jobb här i alla fall. Och de som är vettiga kommer säkert swisha och hjälpa mig på något sätt. Men som sagt, det var jävligt länge sedan jag fick en swish. Och jag tror inte att jag fixar det här själv, helt ärligt. Jag kommer inte fixa det. Jag vill bara meddela mina följare här att jag behöver hjälp nu på något sätt med ett jobb här. Ett jobb över helgen, snabba pengar, fort som fan. Nu är det verkligen att se vem som bryr sig på riktigt här, alltså vem som bryr sig. Jag vill att ni ska veta alltså att ni ska vara jävligt rädda om er själva. För att det är inte alla som har föräldrar. Det är inte alla som har mamma och pappa. Har ni det ska ni vara jävligt glada. Och alla väljer ju inte sina föräldrar eller alla har inte bra föräldrar heller. Men exempel som min mamma är psykiskt sjuk och bor på ett hem. Jag har inte träffat henne på jättelänge och hon har aldrig tagit hand om mig. Jag har fått klara mig själv. Och min pappa lämnade mig när jag föddes. Jag har inga föräldrar, jag har ingen alls. Så jag räknar inte med att någon kommer hjälpa mig idag. Ingen kommer hjälpa mig. Jag är helt ensam. Ingen bryr sig om mig. Och jag vet att så är det. Jag vet om att det är så. Och tyvärr är det sanningen. Livet är orättvist, det är så. Och det är bara att se det så, för vad det är. Leverantörskompaniet.